Åsa och Christian är nu framme hos Gunilla för att hjälpa henne att bli av med husockuperande andar. All right. Are we ready? Ja. Om hon har andar hemma där så är det inga andar som jag skulle vilja umgås med i alla fall. Det kommer vara scary i så fall. Men Gunilla verkar ha annat att bekymra sig över. Are you feeling anything? It's an interesting situation to unfold. Just nu hittar jag inte Erika Tusse. Och det är viktigare än att släppa in Åsa Westerlund. Som har varit så otrevlig mot mig. Hittar du katten? Du hittar honom inte? Vem är det som har öppnat dörren där nere då? Kan du ta på dig några andra kläder, barn lilla? Alrighty, she's taken forever. Can't believe she left us standing here. Mamma? Ja? Why is Åsa here? Jag vet inte, hur kommer det sig att du inte är dugg nervös över att du inte hittar katten då? Because I don't think she opened the door. Sträck på dig. Han har kommit bort förut när vi har haft klåpare till hushållerskor och caregivers som har släppt ut honom. Och om det har hänt nu så blir det kalabalik. Jag får sådana desperata känslor. Jag får känslor av total panik. Det är som ett barn försvinner. Det är starka känslor. För man älskar ju sina djur. Oh, she's pissed off. She's pissed off. Did you see that? She's intense. You can feel her energy from here. Stå och håll igen dörren här. Did you open this door? No. This door? Yeah, this no. It was open. No. This door was open? No. We should have brought some rope. Rope? What for? Because we have to tie her down. Okay, we're having a serious problem now. Om katten kom upp här, då är det verkligen jobbigt nu. Alltså, vad fattar du? Om dörren var öppen, då kan jag ha gått utanför. Hej Gunilla. Jag såg katten. Var är han? Han var här inne. Här? Ja, yeah, he's in there. He's in here. Här? Ja. Här inne? Yes. Är du säker? Ja, fem. Svär du? Ja, svär. Kom in då och hjälp mig att leta efter katten. Typ två minuter sedan såg jag han. Hjälp mig att få tag i honom. Rödaktig, eller? That was interesting. Hjälp mig att få tag i katten också. Om du hittar katten åt mig så blir du min vän för livet. Jag såg han här nämligen. Skojar du eller? Nej, jag skulle aldrig skoja. Jag skojar aldrig när det gäller djur. Ja, men han kommer tillbaka. Lugn, nej, de är inne katter. De är inne katter. Okej, men vänta, han är här någonstans. Jag såg han. Du såg honom här? Är han typ rödbrun? Ja. Ja, jag såg han. Kommer katt. Vad heter katten? Tusse. Kommer Tusse. Ja. Här är han. Ta honom, Åsa. Hej, kom Tusse. Oh. Såg du det här? Hej Tusse. Så. Ja, varsågod. Ja, varsågod. Varsågod. Jag förstår precis. Jag hade också blivit jätteledsen när det gäller djur. Gud. Så. Varsågod. Titta så söt. Erika. Erika. Var är hon? Hon är nog där inne. Kan vi släppa in min kompis Christian? Nej. Nej, okej. Okay. Nej. Okej, okay. Hon säger nu att det var inte hennes jobb att vakta katten, säger hon. Vems jobb? Vem pratar vi om? Den här människan som släppte ut katten. Vem är det då? Hon som tar hand om mamma. Och hon sa så här. It's not my job to take care of your f***ing cat. Lisa? Yes? You can take your things and get out of here right now. You have about 5 minutes to leave. I'm counting. Wow. Jag hade tänkt att avskeda henne ändå. Aha. Men det här var droppen. Ja, ja. Okej, okay, jag förstår. You could have killed my daughter's cat. How was I gonna kill your cat? Because you let him out. You know that there is rules in this house. Rules to not let the cats out. If it wouldn't be for my friend here, because I think we're gonna be friends after this, cat would have died because of you. Get out of my way. Guys, woman, grow the f*** up. Get some f***ing balls. Så nu visar hon sin rätta natur.
Åsa. Det är hon som har min mammas liv i sina händer, den där människan. Ska vi vara vänner du? Ja, på riktigt alltså, titta på mig. Ska vi lägga allt gammalt groll bakom oss och bli vänner på riktigt? Jag undrar vad det var som hände. Jag undrar det precis. Kan vi släppa in Christian? Min kompis. Bara om du lovar att du är min vän, för annars kommer du inte innanför dörren. Christian! Nej, du ska lova mig först här. För jag vill inte ha några fiender inne i mitt hus. Det är ingen fiende. Nej, men är vi vänner då? Ja, men vi kunde väl reda ut det innan, eller? Ja, men jag vill det nu. Ja. För att du räddade min katt. Och det om jag inte hade räddat din katt då? Ja, men mitt hjärta klappar för dig nu. Jag vill alltid vara vän med alla. Vill du? Ja, det vill jag. Okej, för du kommer inte cross om att du vill det. Den kan du gå då. Va? Då kan du gå. Men jag har inget att försvara mig för. Okej? Okay? Om du tror det och du kommer in i mitt hem och säger att jag inte come across as wanting to be friends. Nej, jag frågade vad som hade hänt om jag inte hade hittat din katt. Det var det jag frågade över. Ja, det vet jag inte, säger jag. Jag vet inte vad som har hänt. Men eftersom du säger att du alltid vill bli vän, så undrar jag, varför har du inte velat det tidigare då? Nej, men du har ju tagit Britt Eklands parti. Men måste du komma hem till mig och börja skrika då? Nej. För jag fattade ju inte det. Men dörren är stängd för dig. Men alltså, hon är den sjukaste person jag känner. Alltså, hon måste ju fan läggas in på psyket när som helst. Alltså. Vad är det frågan om? Det verkar som om Åsa inte kom hit för att vara vän med mig eller bli vän med mig. Utan hon kom hit för att mucka gräl med mig. Varför ska jag då ha en sådan fientligt inställd person i mitt hem? Det sjukaste jag har varit med om. Hon kan fan dra åt helvete den här jävla bitchen. Och jävla skitigt hem har hon också. Asäcklig. Wow. That ended fast. That was interesting. I saved her cat, right? Because I love animals. But second thought, I shouldn't have saved the cat. I should have let the cat out because apparently the cat has a better life than living there. Jag tror inte att Åsa är speciellt intelligent. Hon hade ett ypperligt tillfälle att bli vän med Gunilla. Obviously. It didn't go as we planned. So, is anything that you can like get from this house, like any energy or anything? Well, she's obviously got some serious deep issues that she's not resolving. I mean, she just... Vad gör du? Är du fortfarande kvar här ute? Men Gunilla, du äger inte gatan. Du ska väl inte stå på min gata. Men du äger inte den här gatan, Gunilla. Det är min gata. Han bara, yeah, you're too cheap to live in a gated community, bitch. It's not really much more I can do unless she lets us in. You think it needs clearing? Yeah, it definitely needs clearing. What do you think? A lot of negative energy in there, a lot of projection, a lot of anger. She definitely felt threatened me being here. She didn't even want you in. She closed the door right on me. Well, you was threatened because you came with good and she's evil. Yeah, I don't think there's any more we can do here. Not unless she's open and receptive. This is a sad house. Come on, let's go for a cocktail. Hon säger att jag inte äger gatan. Nu räcker det.